Vad lyssnar du på? Det är Håkan Hellströms nya. Jaha, vem är det? Va? Vet du inte vem han är? Nej, faktiskt inte. Ja, han är ju jättekänd. Typ alla vet vem han är. Det är ju han som har gjort den här Känningen sorg för mig Göteborg. Där det är sådär svängig pop med gitarrer liksom. Jaha, jag får kolla upp honom. Vad hette han, sa du? Håkan. Håkan Hellström. Hur stavas det? H-O-K-A-N. Japp. Och efternamnet? H-E-L-L. S-T-R-Ö-M. Grymt. Tack för tipset. Tjena. Här sitter du och läser. Mm. Vad är det för någon bok? Ah, det är bara en gammal deckare. Stig Larsson. Jaha. Vad handlar den om? Du kanske har hört talas om den. Den heter Män som hatar kvinnor. Det är den första delen i Millennium-trilogin. Nej, jag vet inte riktigt. Okej. Men det är en väldigt spännande bok i alla fall. Jag har verkligen fastnat i den. Den handlar om en journalist som ska lösa ett mysterium. Och sen lär han känna en kvinna som heter Lisbeth Salander. Som typ är galen, men väldigt cool. Okej. Vem är det som har skrivit den? Stig Larsson. Han dog faktiskt innan böckerna gavs ut. Mm. Det är rätt sorgligt, för de blev värsta succén. De sålde hur mycket som helst. Över 50 miljoner, tror jag. Och de har översatts till jättemånga olika språk. De har gjort filmer baserade på böckerna också. Både svenska och amerikanska. De är riktigt bra faktiskt. Daniel Craig spelar huvudrollen i den amerikanska versionen. Oj, ja. Då fattar jag att böckerna är kända. Jag får kolla upp dem. Mm. Vet du om de finns som lättläst? Men det gör de säkert. Du kan ju kolla på biblioteket. Ja, det kanske jag kan göra. Bra. Mm. Tack för tipset. Ja, det var så lite. Och så får du kolla filmerna också. Men de får du se efteråt så att det inte blir en spoiler. Ja, precis.